Ja, hej. Emil, Jakob och Niklas har jag här. Vi hade byggt Forever Robot. Vi hade tänkt att bygga en matnyhetsaggregeringssajt från början, men vi insåg att vi var under anfall. Ser ni? Ja, den kommer där. Den är farlig. Så att vi byggde en app då för att kunna försvara oss. Så vi loggar in här för att få vår robot. Så, fyller i användarnamn, lösenord, loggar in här. Och vi väljer nu att droppa vår robot här som Jakob kommer visa. Så vi väntar lite här. Så kommer en förhoppningsgrupp om allting funkar som det ska. Det är lite connection-problem här. Så... ja, vi skulle droppa ner en robot här i alla fall på den positionen där vi är just nu. Men där kom den, titta! Så, när man har droppat då, så ska man targeta och sen skjuta den andra roboten. Tack!